God morgon och välkomna ut på isen. Christian Keskitalo, Team Daiwa här. Det här är ett pimpelpass efter stor abborre. Vi är tidigt på morgon. Abborren vaknar alltid tidigt före tuppen. Så det gäller att vara med. Vi fiskar med stora balanspirkar så får vi se vad dagen har att ge. Cool. Jag fiskar med sådana här stora balanspirkar för att de här efterliknar pelagisk betesfisk som nors, löja, mört. Allt som är pelagiskt och jag fiskar dem högt i vattnet. Och jag rycker ganska mycket för att locka dit fisken. Och sen när fisken närmar sig, när jag ser den på ekolodet, då gäller det att ha minimalt med rörelser. Så att den här kan locka fisk på 10 meter. Och när den kommer 5-6 meter ifrån då ser den oftast den här. Vid fiske med balanspik finns det 2 skolor sen på hur man vill göra. Det här är ett styvt kort spö med linan bara som förvaring i rullen. Här krokar man fisken, slänger spöet på backen och sen så handelinar man upp den. Alternativ 2, man har en haspelspö. Det här är ett styvt balansspö som krokar fint och så drillar man det med rullen. Tycker och smak. Jag kör båda. Det är en stor fisk på väg in här. Och vi ser om den tar. De andra har ju inte gjort det, men den här kanske ser faktiskt ut som att den skulle simma inåt här. Och jag ligger med, det är 11 meter djupt, jag ligger med balanspik på 6 ungefär. Får vi se. Bestämmer sig för att komma rakt upp. Tog stenhårt men fastnade inte. Oj, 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 oj. Där ser man bort. Kom som en raket. Helt sjukt. Hur kunde han inte fastna? Hur är det ens möjligt? Ah! Jag har haft några stycken stora fiskar som har vänt upp och tittat. En som jag rev. Satte jag på en rejäl krok, en lite större mormuska-huvud och en liten bait junkie i klar färg här. Ger ett annat ljud, ger en annan rörelse. Kan sväva lite sakta. Jag ska prova den. Jag gillar ju att fiska med ekolod. Det gör jag kanske inte för att jag tror att jag får mer fisk, utan det är för att jag vill se hur fisken reagerar. Och jag fiskar ju bara efter stora abborre. Och stora abborre gillar att jaga pelagiskt. Då får jag massa information som man kan använda mig av. Så ett livescope är fantastiskt, för då kan du se 30-40 meter åt sidorna och bilda en uppfattning om hur botten ser ut. Men lika väl fungerar ett vanligt 2D-lod. Jag är med mig kompis idag bakom kameran och han använder det här. Det är ett Garmin Striker 4. Bara för att se exakt vad som händer under hålet. Det är precis tillräckligt för vad man behöver ha egentligen. Kolla. Den som kommer längs botten där. Det där är en stor abborre. Ska jag vänta in den. Hoppas det kommer till mig. Det får jag gärna göra. 3 gånger gillt. Pelagiska abborrarna, de kan ju gå i stim när de jagar nors och löja. Och då är de ju ganska många när de kommer. Oftast är de ju i ungefär samma storlek. 7-8 hekto, kanske upp till 1 och 2. Sen börjar det hända någonting. De riktigt stora abborrarna,
de riktigt gamla abborrarna. De går över på annan typ av föda, äter mört, enkel mat, kräftor och annat. De lämnar de här pelagiska betesstimmen och så kommer de nästan alltid ensamma eller i par. Så att, och det gör de ju jättesvåra när de kommer helt själva. De har simmat här i 17-18 år och sett det mesta. Så att trixiga fiskar. Det är lite kallt och ruggigt idag. Ni som känner mig vet ju att jag inte väldigt ofta använder en mössa eller handskar. Men det är kyligt. Därför är det extra kul att prata om den här blåa linan jag har på rullen. J-Braid Ice. Det är en flätlina utvecklad för pimpelfiske. Och den suger inte så mycket vatten. Jag skulle säga att den suger ungefär lika mycket vatten som min fluorkarbon in till här. Så den är skitsmidig att fiska med. Även när det är svinkallt som idag. Så att, ja, en cool lina. En bra fisk. Kanske inte en kilosfisk, men en bra fisk ser jag. Den är rakt under balansbrick. Nu kommer den. Där kommer den! Tog en abborrfärgad Daiwa-balansare. Den största modellen. Kommer den. Det var en gädda! Det var en gädda! Man måste ju börja någonstans. Vi börjar med gädda. Det var inte målfisken idag. Det var inte riktigt målfisken idag. Men det är med roliga de också. Vi släpper tillbaka stackaren. En liten gädda. Han får simma tillbaks. Nu tar vi en abborre. Kommer sakta. Nu är han 5 meter bort. Jag ser tydligt på reaktionen att den har sett mig nu. Den har stannat upp liksom och ställt sig och kikat. Nu är det bara frågan om jag får den att ta sista klivet upp och bestämma sig. Ska jag se. 4 meter. Så långsamt det är så att färg hinner torka här nu. Nej. Den bestämde sig för att vika ner. Hörde. Men då kan vi ju prata lite grejer istället. Vad fiskar jag med då? Jag fiskar gärna med balanspirk. Det här Daiwa har ju 3 stycken olika storlekar av balanspirkar. Just den här är den största. Imiterar pelagisk betesfisk och fungerar utmärkt för den här typen av fiske. Jag använder också jigg ibland. Just i det här fallet har jag lagt på ett lite tyngre mormyrskaskalle. Det kan vara något annat skalle också, kan vara vanlig jiggskalle. Och sen en jigg, i det här fallet en bait junkie jigg av mindre modell. Otroligt effektivt ibland att bara ligga och låta jiggen vibrera och skapa ett annat ljud. Ofta när abborren är lite trögare så kan det här vara nyckeln. Och jag har faktiskt en abborre som stiger här, men den är inte så stor. Ja, det var roligt. Mitt i produktdemon, om det hugger. Nej. Han gick ner. Då så. Sen är det inte så dumt att ha på sig riktiga kläder. Idag blåser det i nordan och riktigt rivigt i luften. Gore-Tex håller det varm, fodrad. Och det håller det torr, för ibland regnar det och ibland snöar det. Ibland är det snöblandat regn. Otroligt bra kläder och viktigt med bra varma kläder. Sen klär jag mig i flera olika lager så att jag får varmt och gott beroende på temperatur. Glöm inte heller isdubbarna. Här talar jag om för er hur många år jag har fiskat på sjön. Det är säkert 70-talare, men
De har faktiskt räddat upp mig på isen ett par gånger så att de får alltid vara med. Du har till och med sett den jätta. Vad nära ögat det. Vilken stigning, va? Full fart. Bandet rullar, Keskitalo speaking. Ja, nej, det är en trög dag idag. Men vi har ju sett massor med storfisk. Såklart, det är ju en av höjdpunkterna med att använda ett livescope. Man ser ju verkligen hur mycket fisk som finns där. Och det har varit nerv flera gånger. Och så 2 stora abborrar som vi har jag har bränt på grund av lite otur i mothugget. Så kan det gå. Men man har ju sett hur stora de är. De finns här. Ta dem nästa gång, helt enkelt.